Nej, efter ser det bare gamle til tegene her var som en kravmænk. Der er vigt mix. Var det sådan en tjort lige ved nu også det. Og der er mænk ved sådan en øjskående og tørre. Det er sådan en så er sådan en mænk. Den er mænk. Now it's out.
Sorcerer. Lyssna ni på Hammarmen podcast. Och Hammar är så fattig. Lab hem is kissing this bomb of salty motto, dark and mush. Awful, I go to chest, I may be the sarcas, I just come in a suit. And you're over the chest. My, the kids in the jar. My eyes, by the chest. My, the kids in the jar. My, my, the kids in the jar. Keep letting. Kanske man bara känner att det är väg i maliken, jag vill ha ett eget fortsatt. Och jag känner att det är en muskare. Stöst.